förbannelse, fri sex, hisch-hasch, chokladmos och ändliga diskussioner i motljus. Så var mitt 70-tal! Upprordagarna i ända! Men nu, videovåld, GHB, analsex, inga barrikader, ingen frihetstänkande, ingen revolution. Vart tog allt vägen? Det är sånt jävla skitsamhälle vi lever i. Åh, där, hon tar vi, kom. Får jag fråga en sak? Ja. När ockuperade du ett hus senast? Det har jag aldrig gjort. Rop en skalla, fickkotta! Vad sa du? Jag är skvärdansare. Och? Hur politiskt är det? Hur mycket tycker man då? Hur mycket tycker man då? Man dansar och har kul. Ja, precis. Dansar och har kul. Tjäta din korv, du. Tjäta din korv. Fegis. Folk är så slaka idag. Det passerar hundratals människor här och ingen gör någonting viktigt. Stockholms stadshus ska vi spränga. Sen så går vi på Sölvesborg. Kanske tar vi Umeå. Vi spränger Umeå. Sen så går vi på Kalmar. Spränga Kalmar! Tog hon vägen och gick för att hämta dynamit. Jag tycker du snackar lite för mycket. Snackar för mycket? Ja, du snackar för mycket. Gör någonting istället. Ska jag göra något? Ja, jag ockuperar bara. Ja, det ska du få. Du ska se på fan! Nu, här ska ockuperas. Det här är ett manifest. Håka Lob är homosexuell. Håka Lob är homosexuell. Hej. Vad håller på med? Snyggt fitter! Nu får du ta och lugna ner, annars åker vi in till polisstation. Åker vi in till ihop med? Aldrig ska vi härifrån! Aldrig! Ta så hårt! Hyrorna är för höga! För höga för dem som ska betala! Släpp! Bostadsrätter fria! Alltså. Bäckman spottade keso i ansiktet på polisassistent Göransson som skrek kulturfridsskymning. Gjorde jag det? Så, gjorde jag så? Ja. Förlåt, det var inte meningen. Herregud, det blir Kumla bunkar, jag känner på mig. Kom sitta inspärrad på vatten och blöd flera år. Kan vi göra så här, kan vi göra någon byteshandel? Kanske du kan få information av mig. Sonny är vegetarian. Ja, men det är ju inte brottsligt. Inte. Vegan. Han är vegan. Han är sockersjuk. Lite sockersjuk. Så Buffy är alltså hjärnan bakom alla celler. Han har alltså kontakt med alla. De har ju telefon allihopa. 4508. I Preislers kod. Är det hans kodnamn eller? Nej. Det är portkoden till hans praktik. Det är ju låst. Man kommer inte in där. Du kan få gå nu. Jag får gå nu? Ja, jag tycker det här är jätteintressant. Kolla in Buffy, han är en ful fisk. Ja, där är du. Hej Buffy, hej. Hur är det med dig? Ja, hur bra, gick det? Det gick jättebra. Du, de kanske ringer dig förresten. Varför det? De vill snacka något. Det är ingen fara, kom, okay. Nu går vi. Fan kan de ligga före? Det är TV4 där maten. 3-3. Haha, lycka.